Tjena, tjena och grattis. Tack så mycket, tjena. Hur känns det här? Jo då, det känns bra. Han har bra hästar, Linderoth. Ja, är det kul att köra åt Linderoth? Ja, jag jobbar ju där varje dag, så det är klart, vad kul. Jag får passa på när han var, här var avstängning idag. Ja, jag är lite dåligt påläst då, så att ni är ett team, du och han. Jag är anställd hos Micke, så att, det kan man säga. Kan du inte berätta lite om loppet och om hästen? Ja, han är ju bra. Vi håller han ju rätt högt i en bro till Stommens Berta och han har nästan ännu bättre teknik den här. Så. Ja, idag var det bara att prova framåt och det gick ju bra. Ja, men verkligen. Och vi har uppfödare och ägare Gert och Inger Ljungblad. Är de engagerade? Ja, de är ju lite till åren nu men det är väldigt goda människor så jag hoppas de är glada framför liven. Vi får hälsa grattis till dem. Jajamän, det får vi göra. Och stort grattis till dig och kusksegern också. Tack så jättemycket.